Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Jag hoppas verkligen att allting är jättebra med er. Jag ska alldeles strax till vårdcentralen. Jag ska vara klockan 10. Klockan är 9 nu. Och jag är inte alls taggad. Inte överhuvudtaget. Ni som har följt mig ett tag vet om att jag har berättat i någon vlogg att jag tycker inte om att åka till vårdcentralen och sånt här, för att jag har ändå blivit ganska dåligt behandlad flera gånger när jag har sökt vård. Och liksom, det här känns jättejobbigt. Jag vill inte ens åka dit. Det värsta är ju då, alltså så har jag ju känt inför varenda besök. Och det värsta är ju då när man liksom får träffa en läkare eller annan personal som liksom typ skrattar en i ansiktet och liksom förminskar en. Så ja, jag är inte alls taggad. Jag har skjutit upp det här läkarbesöket i några år, om man säger så. Alltså det här är så klart. Jag har, jag tänkte på det här redan igår kväll. Knäckebröd med ost. Blir jättesugen på det. Jag har faktiskt fräschat upp mig lite. Jag känner mig jätteäcklig. För att jag cyklar ju dit så jag blir jättesvettig. Och sen har jag också varit på vårdcentralen. Och jag, så här, vårdmiljö känns jätteäckligt. Samma sak med sjukhus och sånt här. Jag känner mig jätteäcklig när jag är där och även efter. Så jag var tvungen att byta kläder liksom. Vi ska alldeles strax köra för att vi ska ta vaccinationsdos nummer 2. Vi ska ju göra det i Höganäs. Så det är en liten bit att köra dit. Jag måste verkligen äta nu. Jag trodde inte att det skulle ta så lång tid som det tog. Men jag fick vänta väldigt länge. Och sen tog läkarbesöket ganska lång tid. Och sen efter det så skulle jag ta blodprov. Och jag fick vänta väldigt länge innan jag fick åsa till. Om att jag ville. Eller ville. Vad har nu hänt här? Inte att jag ville ha blodprov. Men att jag skulle ta det. Så det tog ganska lång tid. Alltså kolla på de här bladen. Det här är helt sjukt. Hur kan de ens vara så här stora? Alltså. Ska palettblad ha så här stora blad? Vad gör ni? Nysa. Mysigt. Vi tycker om varandra väldigt mycket. Jo. Du skulle filma när Siri boxade på mig. Ja. Siri vävade Sebbe flera gånger. Ja. Tog tag i min hoodie och bara bet i handen på mig. Ja, rätt åt dig. Jävla jävel. Kolla, så du har vaccinkorten igen. Checken. Yes, Sebastian och Tora Brobeck. Mot Höganäs. Dosen avklarad. Vi ska faktiskt gå in till centrum eller någonting, jag vet inte, jag hittar inte här. Och gå i en second hand butik. Kolla lite. Jag har faktiskt inte ont i armen denna gången. Förra gången hade jag jätteont i armen, men jag känner ingenting. Vi var ju inne på den här second hand butiken. Jag hittade inte så mycket. Jag hittade 3 böcker. Sån här. Jag använde ju böcker som inredningsdetaljer. Den här. Jag tyckte den var fin. Här. Och sen denna här. Så inget jättespännande. Det, jag tycker det är fint att liksom så här stapla dem. Sätta något ljus på eller så. Jag tänker att jag ska ha dem i hallen. Kolla där inne.
himla söt. Hon har sovit där inne jättelänge nu. Alltså jag tappade den här grejen på... Jag tappade den här grejen på kameran innan och den vill typ inte fastna där den... Ja, det är Sebbe som sjunger. Den vill typ inte fastna den ska, alltså man ser den så här i kanten. Jag har faktiskt ont i min arm nu. Det har kommit nu. Men förra gången fick jag ont, alltså typ direkt. Men nu har det faktiskt haft några timmar. Så jag tänkte faktiskt ta en dagens fråga när jag ändå sitter här. Händer det att du ibland jämför ditt liv med andras? Och ja, det tror jag alla som använder sociala medier gör. Det är ju väldigt svårt att inte göra det. Alltså det kvittar ju om man går in på Instagram, på YouTube, vad det nu än är, TikTok. Så visar ju folk oftast bara den delen av livet som liksom ser bra ut. Folk visar bara när de har kul, gör roliga saker. Det är liksom inte så att man väljer att visa saker som kanske är jobbigt eller grejer som man inte tycker om med sitt liv eller som man inte är nöjd med. För att det vill man ju oftast inte visa. Det är oftast bara det bra som ska synas. Och det är ju självklart att man liksom blir påverkad av det. Jag känner ju väldigt ofta att jag är väldigt misslyckad som person. Och att jag inte tycker om mitt liv och sådana grejer. Det tror jag är väldigt lätt att göra när man liksom så här kollar på hur... Ja men om jag ser någon som typ lever ett liv som jag kanske skulle vilja göra. Och det ser väldigt... perfekt ut, så är det ju väldigt lätt att jämföra det med liksom vad man själv har och inte har. Man får ju försöka tänka så här att alla människor har inte samma förutsättningar. Jag kan inte äga ett hus för att jag är inte rik. Vi alla har inte samma förutsättningar att komma lika långt i livet, komma dit där lika snabbt. Och det får mig liksom så här försöka acceptera. Folk som liksom så här målar upp ett väldigt perfekt liv på sociala medier har inte ett perfekt liv. Det är väldigt ofta det är så. Och det får man också tänka på. Och så får man försöka tänka på att ja men alltså de bra grejerna som man själv har. Som man kanske inte, som man lite så här tar för givet liksom. Som kanske någon annan inte har. Och som de skulle vilja ha. Jag är faktiskt jättetrött. Jag har ändå gjort ganska mycket idag. Det var liksom jobbigt att vara iväg i morse. Och sen så var vi iväg och vaccinera oss. Och alltså jag får så ont i ryggen när jag kör bil. Jag sitter jättedåligt. Sätet är inte bra. Så jag behöver typ köpa någon kudde eller någonting som jag kan... antingen sitta på eller ha i ryggen. Jag vet inte riktigt. Så jag fann jävligt ont i ryggen nu. När vi kom hem så låg jag och Sebbe i sängen i typ 2 timmar. Och bara kollade på TikToks. För att vi var jättetrötta. If I only believe, don't you? Oh, jag tänkte att jag kan ju... Jag kanske kan visa lite i hallen hur jag har... hur jag har tänkt. Jag har bestämt mig nu att det blir hallen som vi renoverar först. Och jag har köpt några grejer som jag köpte de där böckerna. De tänker att vi ska ha i hallen. För jag vill försöka köpa så mycket som möjligt second hand. Så jag håller på att hålla utkik nu. Och sen så har jag beställt så här posters till mina tavlor. Till tavelväggen som jag ska ha. Och det beställer jag på Shein. Så det skulle komma i slutet på september typ. Så det är det jag väntar på att jag ska få. Och efter det så kan jag liksom åka och köpa färgen jag ska ha. Och alla grejerna jag ska ha för att det finns i butik. Jag har ju tänkt att jag ska måla alla väggarna. Men jag kommer inte berätta vilken färg. Utan det får ni se när jag målar om. Jag ska ta ner den här hyllan. Jag tycker inte den är så jättefin. Och sen så behöver vi liksom inte den. Så den ska ner helt. Och så ska jag spackla igen hålen och sånt. Så får den ner i källaren. För jag ska sätta tillbaka den sen. När vi flyttar härifrån liksom. För att det här är ju en hyreslägenhet. Men så ska jag sätta upp en sån här. I typ furu. En hylla här.
eller inte en hylla, utan en sån här trälist med knoppar på. Så man kan hänga kläder där. Sen här under ska en annan skohylla, en svart i metall, som kommer ta hela vägen här liksom. Den ska bort. Den ska vi inte ha mer. En liten matta ska vi ha. Den här ska bort. Den här garderoben, den stod ju inte här från början, utan det är ju bara jag som har satt den där. Den ska in på kontoret. Den är ju för stor för att vara här. Som ni kan se så sticker den ju liksom ut från väggen här. Så den gör sig inte jättebra här. Istället så ska jag ha en byrå. Ganska hög. Som då kommer att svälla alla skor. Som vi har här i. Och sen jackorna får vi ha inne i vår walk-in closet. Och sen så här små krafs. Som finns här. Och ja, men typ så här halsvalar och sånt. Ska då få vara i den byrån. Jag ska ha en stor svart spegel här. Den som jag redan äger. Och sen en annan lampa. Lampan som vi hade i köket innan. Jag har ju pratat väldigt gott om en lampa som jag har snackat om jättelänge att jag velat ha från Ikea. Men det skulle vara ett helvete att montera den. Det var liksom inte bara så att man kunde sätta in det i det här lamputtaget som fanns där, utan den skulle skruvas upp och sen skulle dra sladd till ett annat uttag och sånt här. För att jag läste recensionerna på Ikeas hemsida. Och sen så kollade jag även sån här monteringsanvisning. Och det var tur att jag gjorde det innan, för att det hade inte funkat med den lampan här. Så det var tur att jag inte har köpt den. Men det kommer bli vår gamla kökslampa som kommer hänga där. Kommer bli jättefint. Och sen här på denna väggen så ska vi göra en tavelvägg. Med massa olika tavlor i olika material och färger och olika posters i. Som får vara här på denna. Sen har jag tänkt om jag typ hittar någon fin pedestal som är ganska liten. Så kan den ju stå här. Och så kan jag ha en liten växt där. Så det är mina planer och det som kommer hända. Och som jag sa innan, det enda jag väntar på är det här Shein-paketet. Och när det har kommit så är det bara till att köra igång med renoveringen här. Och självklart kommer jag filma allting. Ni kommer få med på hela processen. Jag är så taggad. Innan när jag var på vårdcentralen så fick jag så här papper som jag skulle skriva ut. Jag skulle egentligen ha fått det när jag var där. Men skrivaren funkade inte. Så jag ska skriva ut dem själv. Hur vet jag vilken jag ska ha? Ska jag faktiskt ta och försöka slappna av här i sängen. Jag känner mig jättetrött. Jag har ju faktiskt, jag har gjort mycket idag. Och jag har till och med fått 2 sprutor. Jag har både tagit blodprov och vaccinerat mig. Så jag känner mig lite slut. Så det här får faktiskt bli slutet på den här vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på min kanal så att ni inte missar nästa gång jag lägger upp en vlogg. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hejdå!